Det här klippet på 12-åriga snagarken som gör en rainbow flick och sen sätter bollen i krysset under en match har blivit viral. När jag väl gjorde det tänkte jag, visste jag inte ens att Agnes hade filmat det. När Agnes sa jag filmat det tänkte jag, men det här kan nog gå bra. Sen när klubblaget la upp det, då kände jag okej, men det här får ganska mycket uppmärksamhet. Och sen spreds det ju ganska snabbt då. Det känns speciellt. Roligt. Ja. Det är både kul att så många uppskattat det, men också att det är, liksom, det är lite nervöst. Men är det inte svårt att göra ett sånt trick? Det är liksom det som sitter i ryggmärgen. Jag har ju tränat så mycket så att det liksom... Sen när den väl gick in i mål tänkte jag, det var faktiskt ganska snyggt liksom. Men hur gör man en rainbow flick? Du börjar med att du sätter en fot så. Och sen en fot här. Och sen rullar du upp här. Och klackar med hälen här. Och sen när man har lärt sig det kan man lägga på fart